Någonting som jag ofta också gör är att jag spelar med handen. Det är inte alltid att liksom drämma på med en trumpinne allt vi har är det mest givande. Utan ibland kan det vara ganska stillsamma, mjuka utrymmen som också vill trummas i. Och det gäller att hitta den mjukheten. Det kan också vara så att ibland när upplever jag när trumman är lite fuktig, att då kan det vara lättare att trumma med handen istället för med trumpinnen. När vi trummar så handlar det hela tiden om att ha en lösgjordhet. Så det är en övning i kroppsmedvetenhet, i body awareness, i att andas ner i jorden, att hitta en stabilitet i hur vi står eller sitter, så att vi inte behöver spänna oss. För så fort vi spänner i våran kropp så skapar vi en stumhet även i trumman och framförallt om vi också ska sjunga samtidigt. Våran kropp är ju också våran resonanslåda, det är också våran förstärkare. Så ju tommare, ju friare, ju renare är det här inne, desto mer kan ljudet resonera i dig och ju mer avslappnad du kan vara så att ljudet också kan röra sig och rörelserna kan röra sig fritt, desto större, starkare vibration kan det också bli. Så när jag trummar med handen så jobbar jag med den här rörelsen. Och den kommer inte från axeln, den kommer från handleden framför allt, men också lite från armbågen. Trumma framför allt med tummen, men hittar man en skicklighet eller liksom en lösgjordhet så kan man också trumma med resten av fingrarna. Nu trummar jag bara med tummen. Spänner jag tummen, då blir det istället. Det blir en hårdhet och en stumhet i ljudet. Så att resonansen eller liksom vibrationen, livet i vibrationen som kommer, den kommer från lösgjordheten i din hand. Och det här har varit en jättelång resa för mig. För jag var ganska stel och fyrkantig väldigt länge. Utan det har varit någonting som har kommit med görandet. Och det är ingenting som kommer genom att du väntar att det kommer, utan det behöver övas och spelas. Och när du upptäcker att okej, nu spänner jag mig på det här stället, då andas du in i det, ser om du kan fråga kroppen om den kan slappna av och skapa rörelse på den platsen och fortsätta. Den här trumman den är ganska torr, ganska stel, så att den ger ett ganska stumt ljud rent generellt. Här är det väldigt olika. Men den är också ganska lättspelad. Ja, men det handlar jättemycket om att tillåta dig att upptäcka dig själv i mötet med trumman. Att hela tiden fråga dig om du spänner dig någonstans, om du kan slappna av mer, om du kan låta det flöda mera. Och kanske i början låta det vara ett upptäckande som man gör lite grann varje dag. För att gör vi för länge så orkar vi heller inte. Då orkar vi inte sitta på ett bra sätt, vi orkar inte stå på ett bra sätt, vi orkar inte slappna av. Och som ni märker nu har jag suttit en stund, så nu börjar jag liksom röra på kroppen för att hitta, okej, hur kan jag vara kvar i en avslappning utan att det blir stelt och stumt. Så att börja med att jobba med tummen i den rörelsen. Och sen kan man också absolut jobba med de här fingrarna. Och också tillsammans. Börja med en grej och det handlar framförallt om att hitta den här rörligheten. Att öva på det och låta energin och rörelsen komma igenom och fortplanta sig i trumman så att det inte blir stelt och stopp.